Det finns ganska många jag vill be om ursäkt till. Jag kan börja med min pappa. Förlåt pappa. För alla gånger du har swishat för att jag ska fika mina kompisar. Och jag har inte betalat och kommer inte betala en enda krona. Förlåt mamma. För alla iPhone-laddare jag har snott ur din väska och aldrig kommer ge tillbaka. Förlåt Niklas. Förlåt för alla gånger jag har tagit dina Pokémon-kort när vi var 10 år gamla. Förlåt Lisa för att jag kallade din hästsvans för ful. Förlåt Linus för att jag tog din skoldator och la ut massa fula videos på dig på Skolsoft. Och förlåt min kära gamla lärare Anders. Förlåt för alla gånger jag gett dig huvudvärk. Jag hoppas den inte är kvar. Förlåt för alla gånger jag kallat dig ful, min älskade syster. Förlåt. Förlåt för alla gånger jag krossat någons hjärta. Förlåt för alla gånger jag varit krävande. Förlåt för alla gånger. Förlåt för alla gånger. Jag vill också säga att jag ångrar lite att jag gjorde det här. Det finns mycket jag hade velat uppleva. Allt jag kunde gjort.